Ja, hej hej och välkommen ska ni vara till kanalen Mastastic. Det är jag som är Pattan och det här är Overwatch. Ännu ett litet game. Och vad är det här? Pattan kör inte Soldier 76 som man alltid gör. Nej, det gör jag inte. Nu kör vi lite Junkrat. Tänkte att jag var så himla sugen på att skjuta lite granater. Så nu ska vi göra det. Pang på rödbetan. Eller i någons mage. Är det någon annan kroppsdel för den delen? Nu ska det sprängas. Aj. Wow. Ah, det gillar inte jag. Jag gillar inte det där. Kom hit. Här är du. Kom hit. Ah, vad hände där? Vem blev jag tagen av? Aha. Sneaky grenades. Smyggranater. Ah, ja. Ja, ja. Vi fick i alla fall en liten snubbe eller snubba. Nu ska vi se här. Kom igen nu. Come get your armor. Det är folk här alltså. Hej på dig. Så, bort. Jag har inte tid med dig. Och inte det heller. Kom hit. Men nu var det väl... Nu var det väl själva. Ah! Ah, jag skulle ju ha mitt liv där. Jag skulle ju ha livet. Det var det enda jag ville ha. Jag ville bara ha liv. Då kom du förstörde det där. Nej. Nu börjar jag göra mig ovän med allihopa här. Den här lilla hämndlistan. Det blir bara längre och längre och längre. Så, nu är vi fullt HP. Vi är laddade. Vi har polerat granaterna. Och vi ska sätta en sån där. Jag glömde det faktiskt. Illa pilla. Får inte glömma den. Åh, titta. Där står du med din fina... Ah! Men kom igen. Oho, det var nära ögat. Det var riktigt nära ögat. Så, lite liv på det. Lösa den där, men det är helt okej. Okay. Det kände jag att jag behövde. Du, har vi... Är den här? Är den här och slåss eller? Så! Här är du! Så, bort med dig. Liv till mig, tack! Ja, oh, där. Nice. Kändes som att... Det lät som att det var någon som var bakom mig. Men det var det inte. Kom igen. Ja! Jag har tagit flaggan. Nice. Wow, shit. Det här var inget bra. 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 Oj, oj. Aj, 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 aj. Ah! Oh, en revive. Tack för det. Tackar, tackar. Nej! Det var inte dit jag skulle. Wow! Wow! Alltså... De där himla bomberna. Eller explosionerna. Eller vad den är. Dubbelkill. Vet du vad? Nu ska jag ta och killa på dig. Kom hit nu. Ja, vi leder i alla fall med en poäng. Är det någon som är här? Där är du. Din lilla rackare. Bort med dig. Är du här? Fortfarande kvar? Nej, söv mig inte. Ah! Så! Oj, oj! Ajabaja, ajabaja! Ajabaja! Jag håller inte med om. Så, den ska dit. Herregud, nu har det riktig match här. Ah! Jag har sett fast dig i min lilla klämma. Kan du sätta det här? Ska vi prata lite grann? Ja, de har fortfarande inte tagit pointen. Ja, bra! Två flaggor. Yay, team! Go team Mastastic. Så, bort med dig. Du har ingenting här att göra. Alltså, vilken envis rackare. Vilken fruktansvärt envis rackare. Ah, jag har ingen liv. Jag behöver liv! Mamma! Vart var det då? Nej, vi hoppar upp här. Nej, det gjorde vi inte alls det. Kanske finns här uppe.
Alltså ett grejen att jag vet inte exakt vart de här finns. Jag glömmer alltid bort vart de är. Jag blir så himla, himla stressad och nervös. Jag blir nervös. Här borde det funnits. Där! Där har vi lite liv. Your team has taken the flag. Yes! Kom igen nu. Jag ska skydda dig. Med mina bomber och granater. Oh, wow, wow, wow. Ja, jag skyddar dig med mitt liv i alla fall. Kanske inte var så mycket, men... Yeah! Victory och en anniversary lootbox. Nice! Den ska vi ta öppna sen. Inte just nu, men lite senare. Va? Fick play the game? För vad? Skämt, eller? Aha! Men vad gjorde det här då? Ja, det var ju när de var i våra territorier. Jag gillar inte. Ja, kom igen! Så. Ja, det var inte jättesnyggt, men... 14 eliminations, 54% kill participation. Wow. Killstreak, capture flag. Ja, men du fångade faktiskt två flaggor. Då får du mer röst. Kan inte rösta på mig själv. Så får man inte göra. Det är fikt. Men det här var ju en ganska snabb match. Vi kör en till, helt enkelt. Så, då var vi tillbaka. Oasis Gardens. Yes. Jag var alldeles nyss inbjuden till att spela med två personer här, alltså ville vara med mig. Fast, ja, det är egentligen det. Jag skulle tycka att det är mitt lag. Det är Kapten Pattans lag. Sebby, yeah! Vad var den andra? Var den leda? Mig. Nej, mig. Mercy. Herregud. Hopp, hopp, hopp. Ska vi sätta ut en liten klämma. Det är en björnfälla, men det är min lilla klämma ändå. Vad hände med den där då? Nu är de ju här och greja. Åh, vi har redan tagit flaggan. Nice. Trevligt. Fienden har tagit flaggan. Det tror jag inte. Fast du skämtar. Du skämtar. Vad är det här? Oj, oj, oj. Nej, jag har det här. Ja, jag fick ta en flagga. Bort. Där. Lämna flaggan och lämna en granat rakt i facet. Pattan style. Oj. Hej. Vad gör du här alldeles ensam? Ska vi slåss? Nej. För långt. Ja. Ah, kom igen. Vi har det här, vi har det här, vi har det här. Nej, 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 nej. Döda mig inte, döda mig inte. Nej. Jag vill ju leva. Jag vill ju leva. Det var det enda jag ville. Oh. Wow. Det där var en riktigt, riktigt snabb match. Ja, men kul. En vinst. Fantastiskt. Ja, i den här takten då hinner vi massor med matcher. Play the game. Major Flash. Gjorde han på något kul då? Alltså, den skjuter så våldsamt snabbt alltså. Det var inte så jättehäftig, men så kan det vara. Vem var bäst då? Men du tog två stycken. Oh, du fick Epic! Gratulerar! Hatten av! Kul vad du! 8, jäklar! Ja, men du var snabb. Stay as team, please. Ja, men det kan vi göra. Vi kör en match till. Så där, då var vi tillbaka. Match nummer 3 och... tog en rackars tid när jag kom in i den matchen. Vid två tillfällen så försvann alla, eller nästan alla, från motståndarlaget. Det kan ju vara så att de såg att oj nej, där är Kapten Pattan. Han vet inte jag kör emot. Nej, så kanske det inte var, men jag vill gärna tro att det var så. Nu ska vi spränga saker. Juhu! Yes. Nej just det, jag kan inte hoppa där. Om man är soldier, då kan man hoppa där. Kan man hoppa över det där lilla gapet.
Nej, nu... Jag glömde en sak. Jag glömde att sätta min lilla klämma. Med en björnfälla, i och för sig. Men det, jag ser att den klämma. Jag får se att den klämma med bil. Oj. Vart har vi folket? Där har vi... Har du, kom hit. Ska prata med dig. Vi har något otalt, du och jag. Bara krama dig. Nej, det är väl inte alls det. Har de tagit den? Det är väl förbevelen. Hör du? Wow, wow, wow. Den hade jag inte räknat med. Okej, nej, kanske lite mera fokus, lite mindre solo. Men igen, vad är det här? Vad är det här? Nej, jag vet varför. Det är för att jag inte har lagt ut min lilla klämma. Jag vet, det är en björnfälla, men jag säger klämma ändå. Okej. Hata mig inte. Så. Alltså, nu är det väl tusan. Det här gick ju asfort. Det gick jättefort. Ah! Varför kan du inte få den där för? Jag behöver liv. Jag behöver liv. Jag behöver liv. Det ska jag få nu också. Åh, oh. Oh, precis. Innan du kom och tog... Nej! Missade dig. Ah, där fick jag dig. Så, här är det någon till här. Var det du? Monkey boy. Så, bort för dig. Aj, aj, aj! Skjuter med ryggen. Taskmört. Riktigt taskigt. Se vi hoppar runt. Ja, ska vi förlora den här? Är det så? Är det så illa att vi ska förlora en match? Nej, vi kanske kan göra lika. Det är fortfarande 4,5 minut kvar. Vi har ju tid att ta och fixa det här. Där ligger det saker. Ska vi sätta dit. Plupp! Den där. Det behöver man. Har inte varit lika vast spel som förra. Aj, aj. Nej! Jag hade inte önskat komma närmare. Bra där. Ah! Den där var jag inte med på. Jag var verkligen inte med på. Jäklar vad snabb han var. Jag sprang in i den till och med. Tusan. Tusans bananas. Ja, där. Kom igen nu. Bort. Nej, inte han igen. Jag skulle fixa Bastion. Vad är det här? Han var i vass den där rackaren. Nej, och så hann inte med teleporten. Va? Vad är det här? 3 minuter kvar. Ja, snyggt. Bra team. Go team kapten Pattan. Oj, det här är inget bra. Det här är inget bra. Inget bra. Inget bra. Nej, vad händer där? Vad åkte jag på? Nej, var det han igen? Min baneman. Tog de flaggan nu? Ja, det gjorde de. Ah, förbaskat. Det har varit också en ganska snabb match. Ja, men grattis. Grattis. Jag är inte bitter. Jag är skitsur. Nej, det är inte. Någon gång måste man ju faktiskt förlora också, även fast man inte vill. Jag tror att den här gruppen som vi hamnade i, den var väl inte lika vass som jag hade tänkt mig, eller som den utgav sig för att vara från första början. Nej, alltså jag gjorde ingenting bra. Jag vill få min bröst. Bra, nu försvann de där tråkiga. Men Sebby, han är bra. Han har varit med förut. Men vi kör en match till. Sådär, då var vi tillbaka. Nummer 4. Capture the flag. Med team Pattan.
Nej, det är inte mitt team. Det är inte jag som är kapten i det här. Varför är inte jag kapten över laget? Borde vi jag som bjudit in alla? Åh, vänta nu. App, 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 app. Måste sätta dit en. Jag måste mera för inte glömma. Åh, hej, action! Jag bara älskar action! Varför slängde jag den så högt upp för? Det var ju dumt. Ah, men kan vi få någon åtminstone? Någon kan väl få. Kom igen. Det vill bara vara en kompis. Här är du, kom hit. Här är du. Jag håller inte med honom där. Kom hit. Så. Bort. Försvann den inte? Skulle behöva det där livet i och för sig. Nice, trevligt. Ska jag ta den här nu? Oj, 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 oj. Kom igen. Yay! Roligt. Fort går också. Woohoo! Ah, yeah. Oj, nästan så här lurar bort mig själv. Nej, vänta. Kom hit. Jag kan inte springa så fort. Snälla. Wow. Redan matchpoint. Det här går fort. Ah, shit. Nej, jag hann inte. Attans. Ja. Life of player game på den där. Kommer garanterat. Kolla. Kommer. Var det dubbel? Var det inte mer? Jag tänkte att det där är en given play of the game. Ah, jag försöker ta pointen. Nej, det håller fem. Jag gillar inte. Vad är du? Bort med dig. Sätta dit en till sån där. För den är bra. Fantastiskt. Nej, nu. Nu är det dags. Nu är det dags. Dags att vinna. Vinna eller försvinna. Och jag tänker inte försvinna. Så, bort med dig. Jag har inte tid. Med såna dumheter. Vänta, stå kvar där, stå kvar där, stå kvar där. Ta bort den här turreten. Så. Nu har vi det här. Nu har vi det här. Ja, kom igen. Vi har det här. Som en ask. Som en liten ask. Nej, jag vet inte. Jo, okej. Okay. Jag tänkte jag ska vara kvar här själv. Nej, det är inte. Jag har mina kompisar där. Hej! Ja, en till vinst. Fantastiskt. Roligt. Play of the game. Vem var det då? Ja, det var... Nej, jo, det måste vara den. Någon räddade punkten. Visst är det? Nej, kanske inte. Eller? Jo, det var det. Ja, jag hade rätt. Men bara dubbelkill. Var det inte någon annan som gjorde den roligare? Oh, Jesus. 67% kill participation. Det var ganska vast. Ja, du var duktig. Du får min röst. Matti Hogg vill stanna i gruppen, men vi har redan en grupp. 20% XP gruppbonus. Och nu är det faktiskt här att man får ju dubbel XP tydligen mellan den 8 till 12 juni. Men jag tror faktiskt vi... Nej, det gör vi inte alls det. Vi är inte med en till match. Vi har ju lite lootbox att öppna. Nu ska vi öppna lootbox. Jag måste hoppa ur liv. Så. Lootbox ska vi öppna. 6 stycken. Nice. Bravim, bravim. Åh, det blir... Nej, en dubblett. Hur många pengar fick vi? 50 pengar. Ja, öppna en till. Kom igen, någonting bra. Kom igen. Åh! Va? Jag får bara skräpsaker, vad är det här? Tråkigt, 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 tråkigt. Kom igen nu. Jag vill ha något kul. Ja! Legendary! Nej! Nej, men varför få en legendary så får man bara pengar. Ja, det är 500 spänn, men... Jag vill ha ett skin. Ja, lite på dig. Ja, andra hade jag inte. Orange. Ja, det var väl fint då. 2 stycken lootboxes kvar. Vad kan vi få? Ännu mer pengar. Alltså det här är ju...
pengaregn. Det bara regnar pengar. Okej, okay, sista. Nu håller vi tummarna. Håll tummarna nu. Kom igen! Ja! Ah, typiskt, jag spelar ju aldrig Reaper. Men den är ändå cool. Jag gillar den. Den är nice. Ja, ja. Shiver. Men det var allt för den här episoden. Så kära tittare, glöm inte att kommentera, prenumerera och lämna en gigantisk tumme upp. Så kommer helt enkelt mer avsnitt på den här kanalen. Mastastic. Men till nästa gång så... Hejdå!